Idag hänger vi här och det vi ska göra alltså, att vi ska äta så jättekonstiga svenska godisar. Alltså inte så här konstiga godisar från andra länder och sånt, utan så här godisar ni säkert, man ser i mataffär, men man köper aldrig. Alltså aldrig. Så ifall ni ser fler såna här videor eller tycker om den här videon, får ni gärna lämna en stor tumme upp, så hjälper oss fett mycket. Och så får ni också inte missa att följa oss på Instagram. Det finns en länk i beskrivningen till oss båda. Okej, jag känner såhär, jag låter dig välja den äckligaste. Den som du tycker aldrig skulle någonsin käka. Okej, du får välja. Nej, jag aldrig skulle käka. Nej. Jag tyckte jag inte välja den här. Nej. Center, den har till och med såhär på sidan så har den ljudbiten här. De har... Alltså jag älskar center. Alltså jag älskar, det är skitgott. Men det här är så här. Salmiaksmak. Varför? Man har den här goda centersmaken. Man bara, hur förstör vi det på bäst sätt, grabbar? Men kanske om man gillar lakrits. Det är ingen som gillar lakrits. Det är ingen som fattat det. Den ser god ut. Tänk, det här är typ såhär pranket för såhär 2017. Man bara, är kört från center. Åh, det är tryckt på den. Åh, det är särskilt såhär svarta såsen inuti. Nej. Men jag gillar lakrits. Är du den som är flickan? Mm. Okej, jag bara kör. Man. Jo, jo, nej, nej. Nej, den tappar. Nej, nej, den där är äcklig. Den smakar lite så här kick. Jag tycker om kick, men... Ja, det är god. Ja, det här är äckligt alltså. Först kommer det saltiga. Sen är det den här typ lakrisen som kommer på chokladen. Nej, nej, den där var bajs. Alltså den här får en fet tvåa av mig. Den får en och annan inte vara ett där för att den påminner lite om kick. Kör vi till 10? Ja. Eller 5? Kör till 5. 3. Från 3 alltså. Mm. Så du kan köpa en sån här? Nej, men om det finns så skulle jag äta. Okej, jag håller med om det. Ifall det finns så käkar jag. Jag är så på mycket alltså. Jag väljer nästa grej då alltså. Och det här det är lite som center. Center och plopp är typ... Det är typ ingen skillnad där talat alltså. Men här är plopp med... Alltså det är rabarberplopp. Alltså inte den där god. Varför har man plopp och sen de bara... Där, plopp är för tråkigt. Vi lägger in rabarber så blir det... Mm. Nej. Men jag fattar inte. Jag vet inte vad det heter. Jag vet inte mer vad det heter. Nej, det är helt okej. Nej, det är äckligt. Vi tar igen, hela bett. Åh! Åh! Åh, fy fan! Det smakar som russin. Åh! Åh, skitligt nu! Åh, nej! Jag pratar, alltså nej. Eller? Det är godis ändå, jag tycker om godis, men... Alltså, själva rabarberna är god. Men det passar inte med choklad. Nej. Det där var jätteäckligt. Och det var vidrigt. Det kändes som så här tjock rabarberkräm typ. Typ som så här äppelmos. Alltså ni vet sånt äppelmos fast med rabarbersmak. Så här tjock. Ja, men jag gillar rabarber men jag är inte med choklad. Nej. Alltså jag älskar kloetta och deras godis här. Men alltså kloetta och deras nya rabarberplopp var ju värsta gången. Alltså den här ploppen får helt klart noll av mig. Alltså den är inte ens en poäng. Jag älskar plopp men det här var vidrigt. Du får ett av mig. Jag tyckte om rabarberkrämen. Du tyckte du fick när fick en etta för att Ida började med alltså. Mm. Mm, eller? Det vill inte ta den där. Jag tar den här. Vad är det? Alltså jag har ingen aning, jag har aldrig sett den här, typ bara sett den här. Eller jag har sett den en gång med mamma. Så det... jag hade den här hemma. Men det är inte Tarragona. Men den låg typ i skåp i typ 2 månader. Men jag har sett den där men jag har aldrig fattat på det. Alltså jag har aldrig någonsin käkat den så här. Men så det... jag har sett den en gång i mitt liv. Men det är hasselnötter alltså. Men jag har chokladmjölat hela hasseln. Jag tror det är gott. Det låter fett gott. jag kan ta den biten. De luktar fett gott. De har skit på. Mm. Den har fett gott. Jag har det gott. Jag tyckte också om den här. Det känns som en grej från typ hemma hos sin farmor och bjuder på. Alltså, som har fett glad. Men jag ska inte köpa den själv. Jag skulle nog kunna köpa den själv. Du måste åka tåg eller någonting. Du tittar om den så mycket. Mm. Den får fett. Den får fem av dig. Ja, den får mellan 3 och 4 med. Jag tyckte om den men den var lite tråkig alltså. Kingpack så väljer jag nästa och det här är Malaco... Jag trodde du sträckte efter den där. Nej, inte ens party sen alltså. Vi kör Malaco Crazy Face. De här är rätt nya. Mm. Men de är konstiga, jag har aldrig någonsin käkat en sån här förut. Nej, de ska vara fett sura. De har ju såhär gulliga ansikten på sig. Jättegulliga. De är fett sura. Det är en bebis. Ja. Det finns 2 smaker, cola och bubbelgum. I samma paket alltså? Ja. Det blir nice, det är det. Vad ska vi köra? Ska vi köra cola? Jag tar cola så. De luktade cola. De luktar fett gott. De ser så här roliga ut. Det är fint paket. Alltså jag gillar allting. Det är bara smaken som behåller lukten. Okej. Okay. Kul. Mm. De här är sura. De här smakar som de här du gillar. Vilka? De här var ju inte alls sura. Nej, lite.
Mm, de smakar bubblis. De här kolaflaskorna som är rosa och blåa. Vad är det? Det är gott. Det är fett fast som är alldeles för de bara spray. Kolla det här, kolla det här. Fyra stycken. Alltså på en gång. Man ska se ut så här. För man, för jag ut så här. Inte ens närheten. Man får fyra av fem, de var lite så här. De var gott men de var inte goda så här. Nej, det tycker jag tyckte om dem, men de var så här. Mm. Så här basic. De är inte sura i alla fall, ingen sura alls. Mm, fyra av fem utifrån. Mm, det är min tur. Mm. Den här, ja. Ja. Jag visste inte att det fanns specialversionen av Japp. Nej, jag visste inte heller det. Den heter den All Nuts. Det är Japp med nötter. Varför? Det blir som typ såhär Snickers. Mm, det är sant. Jag håller fortfarande på att tugga med äckliga mustrarna. Jappa? Det är tuggummi, jag får inte bort det. Okej, okay. Jag är till 80% färdig nu. Nu kör vi. Mm. Där är det Japp med nötter. Och jäklar, det här blir skitgott. Nej. Nej. Det var gott i början. Mm. Jag vet inte hur du sa det, men det är jag lovar, jag fattar hur du menar. Mm, det passar inte. Nej, men jag bara, det passar inte. Jag tror du säger samma sak. Alltså smaken är giftig, så inte. Du försökte bara hallå åt oss. Alltså det är inte äckligt, men det är inte, alltså, det är inte så här. Nej, det är inte äckligt. Jag gjorde det igen. Jag kom inte på det. Har du inte några egna ord eller? Nej, men den vanliga är goda. Mm, men... Jag ska säga, den vanliga är goda. Det är så jävla dåligt. Jag ger den trea. Den är inte, de är inget, det är inget fel på den. Det är en två, jag skulle inte köpa den. Nej, jag skulle inte alls köpa den, men den var aldrig alright. Jag kör den här alltså. Ica basic alltså, typ så här 2 kronors choklad. Den är billig, men vill man ha den för det? Nej. Du övertalar att köpa hasselnötter också. Men sen ser helt okej ut, det här paketet, man blir inte taggad direkt. Mamma, eller hur? Jag tror inte den här kommer, jag tror den här kommer, man får den offentliga sig. Betalar man 6 spänn eller så, man kan inte få liksom. Och då, något här, men man försvann för en sekund. Den så här degades ihop typ. Hur många procent är det? 30% choklad. Chokladsmaken får man inte råda för. Ärligt talat, man betalar 5 spänn. Då får man det man får liksom. Och det är bara helt okej. Okay. Mm. Men det är inte värt det. Det är inte värt det. Men typ 2. Jag ger den en 3. För att den är en bra pris och den typ är vad du säger den är. Nej, jag ser inte att du valde den. Det blir på spåret efter plopp rabarber. Plopp är päron och kaktus. Det låter typ rätt soft. Jag når inte, det får jag göra. Alltså en plopp med päron och kaktus. Kack. Det låter inte helt tokigt. Päron är kacke och plorre liksom. Oj, det är helt typ grönt. Eww, vad är det här? Vad snopt har varit i farten, vad händer? Oj, vilken läskig päron. Jäklar. Alltså kollen ser ut innan man öppnat den. Man bara, vad är det här? Vad är det för paket? Vad har hänt? Jag tar den. Det är modern transport där. Mm, den luktar god. Ja, den luktar jättegott. Den här jag tar på. Mm. Mm. Den här gillar jag. Jag gillar päron och choklad. Mwah. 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 Alltså den var inget fel på den. Den smakar inte äckligt. Mm. Men det är ingen plopp. Det ska vara vanlig plopp. Det är det som är godast. Jag älskar päron och choklad. Alltså alla fattar att den här godis inte kommer finnas på hyllorna om 2 år liksom. Mm, du får köpa upp det. Ja, den var... Den var god men den här kräm har läskig färg på den. Ja, kräm var jätteläskig färg. Den får, jag är ledsen, den får en 2 av mig. Alltså vanlig... Den fick 4. Den fick 4. Alltså vanlig plopp av mig för typ 10, men just den här ploppen. Mm, jag tycker den var godare än vanlig. Alltså här är dags för wildcardet. Skotte. Fy fan. Den köper skotte. Mm, vilken lirare alltså. Det ser ut som den har legat typ 10 år och fortfarande öppnar. Den ser jättegammal ut. Och jäklar. Och den här var ju en favorit. 1-0. Det var 0 för att jag med. Jag skulle aldrig i livet känna. Det är det första 0 va? Mm. Har du fått 1 av mig? Ja, den var inte... Den var jätteäcklig. På en regnig dag och det inte finns någon tuttifrutti hemma, jag skulle kunna tänka mig säkert. Nej, det hade du nog. Tikina, kan du gå och köpa till mig?
Okej, nu är det dags för sista grejen. Nu får ni inte gjort det redan. Lämna en like om ni tycker om det. Och den sista grejen är... Koko! Koko, jag har aldrig sett den här förut. Jag inte heller. Det är Marabou. Varför har ni inte sett den? Men det är konstigt, det är Marabou. Vad borde jag sett den? Jag har aldrig sett den här. Åh, den ser god ut. Mm, den luktar koko. Åh, den luktar jättegod. Den luktar Bounty. Ja. Mm, den här är bra. Mm, det går så. Det är en 5 rakt av, alltså. Direkt. Pang på bröd. Pang på bröd. Men vad skit så. Av alla godis, alltså, kokosnöten och den här crazy face är min favorit. Jag fick nog den här tarragona kokosnöt. Mm. Är de här bra alltså? Nej, och den här ploppen. Ploppen, nej gud, den är äcklig. Med kaktus och päron. Hur ser man det? Det var allt för den här videon. Skumma och konstiga godis som alltså, finns i matbutiker. Tills nästa video, fru Tandare, syns vi. Tja! Gud, den här var söt. Mm, den här tyckte jag om. Nej, jävla video. Cool.